Hej och välkomna. Idag tänkte vi köra... Spraya lite på stort sort papper. Ja. Och ja, då kör vi. Jag är Jonathan. Ja, det är Jonathan. Ser jag va? Jag har en YouTube-kanal. Ja, YouTube-kanal som heter The Carlsons. Och prenumerera gärna på han. Prenumerera. Ja, på min kanal, okej? Okay? Mm. Eller tumma upp. Ja, det är också. Och prenumerera på min kanal också. Okej. Okay, då kör vi. Nu kommer jag knäppa fingrarna och kommer ni kunna se när vi sprayar. One, two. Nice. Ja, det funkar. Okej. Okay. Det funkar inte heller. Det är så här. Ja. Okej. Är det grinn musik på det här? Lura! Ja, men bra. Nu börjar vi. Vad ska jag skriva? Din kanal? Nej, vi jobbar en konst. Vi jobbar en konst. Börja med en liten konst i behörna. Så får jag också en konst. Jag har typ någonting. Ja. Vad fan? Du måste skaka. Ja, det är att det blir en dubbel, men... vänta. Vadå? Det ser inte ut som en gubbe, men... Nej, jag vet. Vill du byta färg? Ja, gärna. Är det bröstet? Nej. Är det där du? Du. Här. Ja. Ser du, så där fin är jag. Ja. Så där ful är han. Nej. Men första bokstaven har varit bra. Men sen ska jag... Nu tog du hela min hörplats. Då får jag ta ner i hörnet. Nej, du kör det. Ja, då får nu pausa. Så nu är det min tur. 1, 2, 3. Du måste ju trycka hårdare. Ja. Du måste ju trycka hårdare. Nej. Det är bara att trycka. Du ska trycka verkligen hårdare. Ja, det måste jag. Det hjälper inte. Och det var du, va? Nu byter jag färg. Åh, yes, det här var bra. Ja, nu byter jag färg. Det här är ju ny, bara funkar inte. Nu är det färg. Så. Om den här. Ska ta här grön, bra. Så, där är du. Okej. Okay. Lite basfärg här. Så
zooma in här bara. Där är han. En. Där är jag. En, vad står det? Vad står det? Jonte. Och där står det. Och. Där står det Liam. Kör lite så här noga, va? Jonte. Ja, nu är vi klar. Okay. Här är vårt projekt. Och nu kommer projektet snöra runt. Och... Så. Prenumerera på min kanal. Det är Karlsson. Och min med. Fast den heter Textro. Jag har faktiskt en ny kanal som heter Textro and Area. Area. Nu går vi. Så. Nu ska vi på lopp. Hej då! Hej då, nästa video!